Assalomu alaykum, hurmatlik akalar, ukalar, hadilar, singillar. Bundan 17 yil ilgari vatanimiz Sharqi Turkistonning G'o'lji bölgesida yuz bergan irqiy qirg'inchilik, dunyoga mashhur bo'lgan G'o'lji voqeasini xotirlash va G'o'lji voqeasida qurbonlik bergan qahramonlarimizning ruhidan o'g'inish va ularning fidoyilik ruhini avlodlarimizga tashviq qilish, Xitoyning ayni vaqtda olib borgan qirg'inchiligini, abdi bashirini Shivis xalqiga, dunyoga izchil turda anglatish uchun bu yerga kelganligingizga marhaba. Allah her bir qadamingizga hassilab ajr ato qilsin. Allah'ın rahmeti, farishtalarning rahmeti sizlarga bo'lsin. G'o'ljida gunohsiz vatan mening, men vatanning haqdori. Vatanimdan chiqib ket. Do'stona qo'shni bo'lib yashayli. Sen meni besib olma, men seni besib olmay, sen menga dushman bo'lma, men sana dushman bo'lmay. Dunyoni illiqlikqa to'shtirayli. Besib olish tugab ketsin. Zulm tugab ketsin. Do'stlik, tinchlik dunyoda hukm sursin. Degandan iborat qonunlik, mantiqlik shuarni ko'tarib, G'o'ljining u qatidan bu qatiga o'zining erkak maydonini, sunmas irodasini ifodalab mangan qarindoshlarning ruhi sizlarga madad qilsin. Hozir so'quq qa bu yerda bek uzoq turish imkonimiz bo'lmaganligi uchun gapni bek uzartmay asli namoyishning temasiga kirayli. Uyg'ur ma'rif uyushmasining mas'uli Nijat Turg'un qarindishimiz Xitoyning Shvetsiyada turishliq bosh elchisi Yu Juminga va Yu Jumin vakil bo'lib kelgan Kommunist partiyasiga, Xitoy hukumatiga, Beijingdagi markaziga xitob qilib, Shvetsiyadagi 3000 nafar Uyg'urga vakolatan, balki Sharqi Turkistondagi 25 milyon bilan 35 milyon orlig'idagi Natvan xalqimizga vakolatan atab kelgan yurak so'zi bor, bayonoti bor. Mushu bayonotni Shves xalqi tushunadigan, Xitoyning Shvetsiyada turishliq shaykisi Yu Juminning tushunadigan o'rtaq til, Shves tilda bayonot e'lon qiladi. Qani Nijat qarindishimiz, marhamat. Assalamu alaikum. 5 februari G'o'lja massaker. Idag samlas vi här som våra syskon i staden G'o'lja i Östturkestan som samlades för 17 år sedan. Vi samlas här för att visa kinesiska regeringen att vår kamp till fred, frihet fortsätter och kampen tar aldrig slut tills vi får tillbaks våran självständighet. Vi kämpar i rättvisans väg tills ni ger upp och lämnar Östturkestan. Vi samlas här idag för att säga till kinesiska regering och stoppa och ni har gjort fel samt ni orsakat ett folkmord och etnisk rensning och i staden G'o'lja för 17 år sedan. Många delar av världen samlas människor idag för att demonstrera och stå emot er pågående etnisk rensning och gripande av människorättsaktivister som Ilham Tohti, Abdulwali Ayyub och Abdikim Abdulrahim. Den 5 februari 1997 samlades 15 till 20 000 unga männen för en fredlig protest i staden G'o'lja i Östturkestan. Demonstranter ville kräva sina mänskliga rättigheter, religionsfrihet, kultur och identitet. Demonstranter behandlades brutalt av kinesiska säkerhetsstyrkor, vars handling krävde minst
100 uigurer och skadade många fler i ytterligare handling för att understryka sanningen om en händelse. Den dagen var över 200 uigurer dömdes till döden. Cirka 4000 uigurer greps under gick efterdyningarna av demonstrationen, där många försvann spårlöst, troligen döda eller gömd i kinesiska dolda fängelse. Den kinesiska myndigheterna försöker med alla medel för att täcka upp den verkliga bilden av händelsen. De placerade mer än 40 000 säkerhetsstyrkor i Gulja att avskurna från omvärlden för att stoppa. Med tanke på den senaste utvecklingen i Östturkestan och Uigursk utbildningsförening är slutsatsen istället för att omfamna ett fritt, solidariskt samhälle där det uigurska folket bor kan deras rika språk, kultur, historia och religion spelar en viktig roll i ett framväxande Kina. Har de kinesiska myndigheter skrytt upp sin näsa som trotsar mot deras ansikte med fortsatta repressiva politik, okunnighet och förbehållsamhet gentemot de underliggande frågor och deras placering av legitima, fredliga och liktänkande inom ramen för ett globalt krig mot terrorismen. Uigursk utbildningsförening uppmanar Kina att inrätta en oberoende omfattande internationell undersökning av dessa händelser för att avslöja, men inte uteslutande, den fulla omfattningen av frihetsberövande, påtvingande, försvinnande och utomrättsliga avrättningar som dokumenteras under denna period. För att den internationella utredningen ska ha full tillgång till Östturkestan för att verifiera fakta och fastställa den bakomliggande orsaken till dessa händelser. Att frige alla uiguriska politiska fångar fängslade i alla blodiga incidenter som beskrivs i denna rapport. Om inte omedelbart prova fritt och rättvist. Att se över sina officiella politik gentemot uigurer, men är inte begränsad till godtyckliga förtryck av uiguriska religion, kultur, identitet och förutom begränsning av uigurisk utbildning, språk och användning av trakasserier, godtyckliga frihetsberövande, påtvingande, försvinnande, utomrättslig avrättning, dödsstraff för tysta kritiker. Sist och inte minst är att lämna Östturkestan villkorlöst. Er tid att vara kvar i Östturkestan är över nu. Ni har redan orsakat miljontals människors liv och egendom. Kina, gå ut ur Östturkestan! Kina, gå ut ur Östturkestan! Kina, gå ut ur Östturkestan! Kina, terrorist! Kina, terrorist! Kina, terrorist! Kina, terrorist! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Bojkotta, bojkotta, bojkotta Kina! Bojkotta, bojkotta, bojkotta Kina! Hej Jujuming! Vi vet att ni sitter inne och lyssnar våra uppmaningar. Vi vet att ni fotograferar oss och tar våra bilder och ni skickar till Peking. Lyssna, vi glömmer inte Gulja. Vi glömmer inte Östturkestan. Vi glömmer inte våra rättigheter. Vi säger gå ut Östturkestan. Gå ut Östturkestan. Haydan deputatımız biz bu yakilişte özümüzün üstümüzdeki boğan dini hem özümüzün milli mecburiyetimize adaklı cihetini keldik. Bundan başka işlanmalikimiz bir yerden. Bir şey de olsun alakı kudumuzun keldiğine zulüm karşı boğan avaz götürüş, avazman çıkırış. Bu avaz çıkırıştan bu iş hallandı, bulmamdı, bu Allah'a bağlılık işler. Bu özümüzdeki ihlasımızga, özümüzün alakı vicdanımıza bağlılık işler bu. Eğer biz alakı halis alakı Allah'tan umut kılgan halatta
bu yumuz devam kılsa inşallah bu bizim arkamızda Allah buldu. Allah bu gayede. Ondan millet herkes mağlup olmaydı. Allahu subhanahu wa ta'ala hemmenlerinki bir yerge kıymetli vaxtlarını çıkarıp soğukta kegeldiklerine Allah hemmenlerden razı olsun. Allah hemmenlerge hasilep ecri ata kılsın. Allah subhanahu wa ta'ala bu yılımız devam kılın nasip olsun. Allah subhanahu wa ta'ala bizlerin üstümüzdeki bu kar küllerini bizlerden yirak olsun inşallah. Allah subhanahu wa ta'ala bizlerin tuprağımız bizlere Allah sizini kaytırıp versin. Allah subhanahu wa ta'ala hemen asan Allah'a. Bu Xitay'dan başka nurgulluğun zalim bu güçlü padişahla yaşayan dünyada, hatta pirölle yaşap ettiğin dünyada, hatta Xuda davası kılan pirölle yaşayan Allah subhanahu wa ta'ala olanma edin vergen. Hem de Allah'ın gücü bu Xitay'ın yedi elbette. Biz bu yolumuz devam kılsak, üstümüzdeki bu Allah'ın ki bize buyruğun, Allah'ın buyruğunu ada kılsak, Allah subhanahu wa ta'ala bizlere çok yardım verir inşallah. Biz umudumuzda herkes üzü atmayımız, herkese boynumuzu kısıp kalmayımız. Biz Allah'a tevekkül kılımız, yolumuzu devam kılımız. Allah subhanahu wa ta'ala bizlerine nicat kırışırsın inşallah. Rabbana atina fid dünya hasene fil ahireti hasene ve qina azabannar ya erhamer rahimin. Amin.